är nomineringarna för Guldtuben 2014 klara. De nominerade i årets svenska livsstilkanal är Antti, Linn Ahlborg, Miss Lizzie Bell, Nelly Berntsson. Nu vill vi att du går in på guldtuben.se och röstar på vem du vill ska vinna. Alla som röstar är med och tävlar om biljetter till galan. Gå in på guldtuben.se. Rösta nu.